Hi. Hello. Hi. I'm Louise. And I'm Gary. Today, we're going to be looking at some clips from programmes for deaf children and young people. Great. Right. Unfortunately, none of the programmes is from Britain, because it's years since there was anything for deaf children on TV here. Some other countries are luckier. For example, here's a bit of a Swedish programme for young children. Vi kan bli kompisar. God dag. Du ska väl inte bitas när jag hälsar på dig. Hej. Det här är en struts. Det är jättestor och tung fågel. Var föddes du någonstans? Den här är inte född i Sverige utan långt, långt härifrån. I Afrika. Och det är jättevarmt i Afrika. Och så. Hur gammal är du då? Jag vet att de kan bli ända upp till 80 år. Ja, som en gammal mormor. Och de här, de är ungefär 3-4 år gamla. Nej. Nej. De äter gräs och så dricker de vatten. Wow. Har ni sett? Jag kan springa lika fort som en jättesnabb bil. Oj, oj, oj. Vilket stort. Det är inget hönsägg det här. Kolla här. Jag har ett vanligt ägg som ni ska få se. Oh, vilken skillnad. Jag undrar vad som finns i. Den har varit i ett sånt där stort ägg. Och den fick kämpa i 2 dagar för att komma ut ägget. Och i början så vinglade den fram på sina ostadiga ben. Och nu är den 1 vecka gammal. Åh, visst är den söt. That was great for young kids. In fact, I quite enjoyed it myself. Scandinavian countries do really well for deaf children. Here's a bit of a programme from Denmark. Yeah.
Ej, hvad er gulvet dog snavse. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at vaske lidt her. Jo, ui, du fredsens. Ui, hvad sker her? Hvad er det dog? Ui. Nej. Du, er det ikke underligt? Der var sådan en hel rystelse her. Lærer du ikke mere til det? Ej, det er i hvert fald ikke jordskælv. Hold op med det, pjat. Jeg tror, du drømmer. Stop nu med det der. Fortsæt med dit arbejde, ikke? Du tror aldrig på mig. Ui, ej, når du kommer igen, jordskælvet. Hjælp, hjælp. Kan du se, hvad jeg sagde? Ja. Det var ikke jordskælv, det var flyveren. Nå, bare en flyvemaskine. Åh, var det godt. Jeg var så bange. Ja. Jeg kom helt til at svede. Ja, flyve, ja. Hvor det hører mig. Skal vi ikke gå i bad? Jo, det tror jeg. Okay. From the far north to the far south, South Africa. Young children need stories, but a lot of young deaf children are cut off from stories because of language. They don't understand written or spoken words, but signing they do. In South Africa, they realize that. Here are clips from two of their TV programs for young deaf children. The giant was away visiting his friend, the giant of Cornwallis. Every afternoon after school, the children would play in his garden. It was a big, beautiful garden with soft, green grass. Pretty, bright flowers peeped out from the grass. There were 12 peach trees covered in soft pink blossoms in spring. In autumn, they were covered with delicious fruit. Birds perched on the branches. They sang so sweetly that the children stopped playing to listen to them. It's so wonderful to hear the music, they said. One day, after 7 years, the giant came back. He had said everything he wanted to say in just 7 years, because he wasn't a great talker. He decided to return to his castle. When he got home, he saw children playing in his garden. He yelled out in a rough voice, "What are you doing here?" The children ran off in fright. "My garden is mine and only mine. Everyone ought to know that," said the giant. "No one but me is allowed to play in it." Then he built a high wall around the garden. He put up a notice that read, "Trespassers will be squashed." He was a very selfish giant. Today's story is about McGregor's village. It happened a long time ago, in the Valley of a Thousand Hills, in a village, or umuzi, as the Zulus call it. Everyone in the village was very happy, and they all worked together. They didn't like lazy people. Everyone had to work hard. Two children, Muzi and Buyani, had to get out of bed very early in the morning to herd the cattle. An old man, Sipho, had to milk the cows before they took them into the veld.
Then the women gave everyone uputu, or pap and milk, for breakfast. When everyone was full, the hard work could begin. Some of the women made sure the huts were covered with fresh grass every day, so that everyone slept warmly. A woman called Tandeka wove beautiful mats and baskets. It was hard work. It became her job to weave little sleeping mats for everyone. Welcome back. Here in Britain, deaf programmes are mostly adults talking to adults. Yeah, in Denmark, they have a programme called Junior Zoom, where teenagers go out and talk to other teenagers about what they're interested in. Take a look at this. Det var da en ny sport. Den har jeg aldrig set før. Jeg vil prøve at fange ham. Ej, hold op, hvor er du dygtig. Du, jeg vil gerne interviewe dig. Men jeg fryser. Skal vi ikke gå ind i varmen? Hop. Du, jeg vil gerne spørge dig nu om det der skateboard. Hvorfor er du så interesseret i skateboard? Jo, altså, jeg synes, det er fordi, det er en alene sport. Det der holdsport, ligesom fodbold for eksempel, der er der en, der siger, hvad man skal gøre, hvis man laver fejl og så videre. Skateboard, der kan man selv bestemme. Det er en fri sport. Jeg så en opvisning, og synes, det var meget spændende, og så ville jeg gerne prøve selv, og så er jeg så fortsat, og jeg får flere og flere nye venner, og jeg synes, det er fint. Jeg har hørt, du bruger mange penge på skateboard. Når jeg skal købe nyt, så er det klart, så koster det penge. Men hvor meget bruger jeg? Jeg tror, jeg bruger omkring 1.200 kroner om måneden. Men jeg får jo noget støtte fra nogle sponsorer, så jeg selv skal betale mindre. Jeg tror, jeg bruger omkring 400 om måneden. Hvor mange døve kender du, som kører på skateboard i Danmark? Jeg kender kun én, og han er fra København. Vil du deltage i verdensmesterskabet for hørende i skateboard, hvis du bliver udtaget? Nej, jeg gør det kun for sjov skyld. Jeg er med i nogle konkurrencer, men det er mere for at møde nogle nye mennesker og få nogle nye venner. Hvis der fandtes verdensmesterskab for døve i skateboard, tror du så, at du kunne blive verdensmester? Ja, hvis jeg var med, så tror jeg faktisk, at jeg vil have en chance. Men jeg ved jo ikke, om der er nogle døve rundt omkring, som er rigtig gode. Men jeg håber da, det kunne da være sjovt, hvis jeg blev verdensmester en dag. In Sweden, the presenters are a bit older. Yeah, but they don't always act like it. Hey. Men var... Hörru. We'll be right back.
At least they're game to try anything. What do you think's happening here? Tror du jag var död, va? Like we said, they'll try anything. Body piercing, tattoos, horse riding. That's right. Here they're visiting a Japanese restaurant to try the food. Där kan vi sitta. Nej, vänta. Man måste ta sig skorna först. Det är japansk scen. Ja, vi tar det båda två. Vadå, vad ska vi äta? Jag beställer sushi åt oss. Vadå sushi? Vad är det för något? Vänta, får du se. Annorlunda. Jag har aldrig varit på en sån här japansk restaurang. Jag tror det är sake. Ska man dricka den här? Nej, den här. Nej, vänta. Så här gör de. Smakar... Den är varm. Ja, den var varm. Okej, då äter vi. Finns det ingen varm mat? Kött eller något? Nej, de serverar bara fisk här. Okej då, testar jag då. Vad är det här? Men det här var rätt gott. Jag tycker det smakar som lax. Smaka på den där. Den var god. Men du ska kanske spotta ut här. Okej. Ja, det var rätt gott. Har du smakat? Sweden is really lucky. Bubble is made by the Swedish Deaf Association's video unit and shown on national television. And they have another program for young deaf people called New, made by the Educational Television Channel. They tackle lots of different subjects as well, especially things that are important in the deaf world. Here's a bit of a program about two families, one where there's a hearing child with deaf parents, the other a deaf child with hearing parents. Hej. Hej, välkommen. Vad är det för språk vi använder i Sverige? Ja, det finns ju olika språkgrupper, till exempel invandrare. De kommer hit och de kan ju lära sig svenska. Och om de sen gifter sig svenskt så kommer deras barn och barnbarn att få svenska som modersmål. Men så är det ju inte för oss döva. Vårt första språk är teckenspråk och sen första vidare generationer. Hur fungerar det i en familj där alla är hörande utom ett barn? I jämförelse med en familj där alla är döva utom ett? Ja, vi har varit och hälsat på ett par familjer i Örebro.
Mitt första språk, det var svenska. Och det lärde jag mig framförallt på dagis då. Teckenspråket sen, det fick jag ju automatiskt här hemma av mina föräldrar och min syster Mona. Vi använder teckenspråk här hemma, fast ibland pratar jag. För om det är någonting jag säger och jag märker att han inte förstår, då använder jag rösten och förklarar. När mina föräldrar förstod att jag var döv så försökte de aldrig att prata med mig utan använde teckenspråk direkt. När Hedvig var liten så var teckenspråk något självklart. Det gick bra och det var inget speciellt med det. Men sen efter 9 år så fick Hedvig en lilla syster som var hörande. Och då märkte vi vissa skillnader. För hon tog in så mycket via hörseln och utvecklades väldigt snabbt på något sätt. Och eftersom vi inte kunde så mycket teckenspråk till en början så hade vi svårt att uppmuntra Hedvig i hennes språkutveckling. Men sen flyttade vi hit och... Ja, eller hur? Ja, skillnaden är större nu när Hedvig är stor. Det är ju svårare nu med språket än när hon var liten. Jag har aldrig skämts över att mina föräldrar tecknar. Jag är så van vid det. Och ja, mina kompisar, de tycker att det är lite kul att ha en kompis som har döva föräldrar. Ja, till exempel när mamma ska hämta mig på skolmästerskapen och hon börjar teckna till mig på ett överdrivet och löjligt sätt, då vill jag bara sjunka genom jorden. Och ibland när mina kompisar är med så kan hon också börja teckna sådär övertydligt. Hemma gör hon inte det, utan där tecknar hon ju normalt. Men så ibland så blir hon sådär pigg och hurtig. Och pappa då? Ja, ibland så ska han försöka skämta och vara rolig. Och så blir det bara fel och då skäms jag. Men det är väl okej ändå. As you can see, a lot of what interests us interests young people in other countries. But I've learned a few things. What about you, Louise? Yes, me too. Maybe one day we'll get the chance to do more for ourselves. Who knows? But that's all we've got time for today. We hope you've enjoyed it. Maybe see you again sometime. Bye till then. Bye.